Ja, då tar vi fredagsfräckisen. När helst dina barn är utom kontroll kan du finna tröst i det faktum att inte ens Guds makt inbegrep hans egna barn. Efter att han hade skapat himmel och jord skapade han som vi alla vet människan, Adam och Eva. Det första han sa till dem var: nej. Vadå nej, svarade Adam. Nej, du får inte äta den förbjudna frukten, sa Gud. Förbjuden frukt? Har vi förbjuden frukt, Eva? Vi har förbjuden frukt. Va? Det har vi väl inte? Joho, det har ni visst det. Ät inte den frukten, sa Gud. Och nio. Varför inte det då? För att jag är fader och jag bestämmer, sa Gud. Och undrade samtidigt varför han inte hade slutat skapa när han hade gjort elefanterna. Några minuter senare såg Gud att barnen tog sig en fruktpaus och han blev arg. Sa jag inte till er att ni inte fick äta frukten? Frågade Gud. Mumlade Adam med munnen full. Varför gjorde ni det då? Vet inte, svarade Eva. Det var hon som började, skrek Adam. Nej, det var det inte alls, gapade Eva. Joho, nej. Nu hade Gud fadern fått nog av barnen och bestämde sig för att straffa dem båda. Straffet skulle bli att Adam och Eva skulle få egna barn. Och därmed skapar Gud ett mönster som står sig än idag. Det finns en liten tröst i den här historien. Om du med mycket möda och stort besvär har försökt lära dina barn sunt förnuft, försök ge dem då visdom som de behöver i livet. Och de ändå inte har tagit till sig något av detta, bli inte nedslagen om Gud hade sådana bekymmer med sina barn. Varför skulle du klara av det? Ja, det var lite lång, så att ja, men vi tar väl en till. Gamle Nils ligger för sitt yttersta och gumman han försöker på alla vis göra hans sista minuter av jordelivet så angenämna som möjligt. Vill du ha snuset, Nils? Nej, jämrar gubben. Vill du ha stopet? Nej. Vill du känna tant Mår då? Ja, gumman börjar dra ner yllebyxor, men Nils vinkar avvärjande med handen. Nej, inte din pigans. Ja. Ja du. När Stalin dog nekades han inträde till himlen. Trots att han hade ju tagit livet av 20 miljoner människor. Stalin kom därför till helvetet. Ett par veckor senare dök upp ett tiotal smådjäv. Jag kan inte prata idag. Ett par veckor senare dök det upp ett tiotal småjävlar vid kvällsporten till himmelriket. Vad gör ni här, undrade Sankte Per. Stalin härjar i helvetet då nu och vi är de första flyktingarna därifrån. Ja, så kan det gå när lite haspen är på. Så ses vi nästa fredag. Ha det gott, hej!